Ska vi försöka köra igång? Om ni hittar platser alla här. Det finns platser här framme om ni vill sitta. Här kan ni sitta. Ska vi se om vi kan köra igång då här. Det finns fortfarande platser kvar här framme. Så ni kan gå på den sidan också ner. Så, full lokal. Fantastiskt. God morgon allihopa. Fantastiskt roligt att se alla här. I den här något större lokalen än vad vi brukar vara i. För vårt sökseminarium. Som sagt, idag ska vi prata framtidens sök. Vi har otroligt mycket spännande på agendan. Jag vill hälsa välkomna till alla er som är här idag. Och sen så streamar vi ju alla våra seminarier också. Så har ni kollegor eller så som vi ser det här i efterhand så går det också jättebra. Och det är stort tack till Bluefree som hjälper oss med det här. Så jättevälkommen till alla som är på vår YouTube-kanal just nu också. Charlotte Tyr heter jag och är vd för IAB Sverige. Jag kommer bara inleda lite kort här idag. Och sen har vi ju en spännande lineup av talare här under morgonen. Vi har en agenda, jag tänkte inte nämna så mycket om den. Jag tror ni har sett den i både inbjudan och bekräftelsen. Så ni vet vad som kommer hända här idag. Lite praktiskt bara, vi kör igång nu och sen ska vi vara klara 10:00 så ni vet det. Men vi har mycket spännande på agendan och... Det har varit faktiskt ett otroligt intresse i år för våra sökseminarium. Jag tror det är 6:e året eller något sånt som vi bjuder in till sökseminarium inom IAB. Och intresset har alltid varit stort, men i år var det faktiskt 50% större än vad det var förra året som var vårt största sökseminarium dittills. Så jätteroligt att intresset är så stort. Och att vi kan bjuda in alla er här idag, det är några vi ska tacka för det, att vi kan göra det här kostnadsfritt för våra medlemmar. Så jag vill tacka våra premium members som är jätteviktiga och som varit med oss hela året. Och det är Kantar Sifo med Comscore, det är Aller Media, det är Microsoft, det är Quantcast, det är Oat, det är Mediakompaniet, IDG och Netric. Stort tack till er som gör att vi kan hålla seminarier varje månad. Sen har vi några aktörer som är jätteviktiga för IAB som gör att vi kan jobba långsiktigt idag på alla sätt och vis. Och de är jätteviktiga också för oss, sitter i vår styrelse bland annat. Så stort tack till Bonnier, Schibsted, Nent Group, Facebook och Google som är våra industry partners. Tänkte inte berätta så mycket om IAB idag, bara lite kort. Allt vi gör inom IAB är ju enligt vår verksamhetsidé. Vi ska påverka, vi ska utbilda och vi ska ena branschen. Och det här är ju ett perfekt sätt med seminarier både att utbilda och faktiskt ena på alla sätt och vis. Och för att kunna göra det här så har vi ju vår ryggrad som jag brukar kalla det. Det är våra taskforce. Vi har 10 aktiva taskforce inom olika områden. Som ni ser här. Och idag är det också en taskforce som är avsändare av det här seminariet. Och det är självklart våran taskforce-sök. Och det är Lisa Wenström som är ordförande för den taskforcen. Som jag också kommer lämna över micken till här ganska snart. Och jag vill tacka den här taskforcen. Den är otroligt rolig att jobba med och ni har gjort ett fantastiskt jobb. Vi jobbar ju lite årsvis så här och Lisa kommer snart berätta lite mer om vad vi har gjort. Men jättetack till er i taskforcen som lägger ner det här jobbet utöver sitt vanliga jobb. Det är otroligt värdefullt för branschen helt enkelt. Lite kort bara med IAB, jag vill påminna om våra utbildningar, våra certifieringar som kör igång såklart. Det är inga fler i år för de är startade allihopa. Men vi kör igång såklart i början på nästa år. Så vår senaste tillskott, Digital Media Manager, som huvudsakligen riktar sig till köparsidan, startar 6 februari. Och vår AdOps Campaign Manager startar 30 januari.
Så de går jättebra att anmäla sig till om ni har någon kollega eller så som vill bredda sina kunskaper inom digital marknadsföring, eller om du själv vill gå. Prata gärna med min kollega Mikael Lennstrup om ni vill veta mer. Och som sagt, året börjar dra sig mot sitt slut. Det här är vårt näst sista seminarium. Vi har ett kvar för året. Och ett väldigt populärt sådant. Det är våra trendseminarier som vi har 11 december. På en eftermiddag då vi spanar trender inför 2019. Och det här är också vår julavslutning. Och här ser ni lite av den line-upen av trendspanare som vi kommer ha i år. Och som sagt, det här brukar alla få 8 minuter åt trendspana. Och det är ett rappt och roligt koncept som tycker jag själv. Så det var lite om IAB, och ni vet hur ni håller er uppdaterade. Det är via våra nyhetsbrev. Får man ju alltid sådär en glimt av vad det är för seminarier som kommer bland annat om man vill vara på hugget. Och mycket annat finns ju att läsa där, och så finns vi ju alla våra kanaler som ni gärna får följa oss såklart. Och sen vill jag tipsa om våra poddar också som Maria Hagman producerar hos oss. De finns på vår hemsida, de finns också på, hos Acast till exempel. Och inom olika områden finns både en utbildningsserie och det finns de som går lite mer på djupet. Så de kan jag rekommendera att lyssna på. Så, det var lite kort om IAB. Nu tänkte jag hälsa upp Lisa som är ordförande för våran taskforce som ska prata lite om vad gruppen har gjort lite kort här. Välkommen Lisa. Tack så mycket. Vad kul att det var så många som kom hit idag. Att ni fick en liten paus från Black Friday-veckan. Undrar kan jag ta. Jag kommer bara lite kort prata om det som taskforcen har gjort under de senaste åren. Vi har dels gjort en sökhandbok som är en ganska generell introduktion till vad sök är och vad sök bidrar till i sök i köpresan. Sen har vi gjort en sökkalender som är egentligen någonting som man kan utgå ifrån från både kund och byrå när man sitter och planerar kommande året. Där finns större events och även viktiga hållpunkter som vi som sökmarknadsförare behöver hålla koll på. Till exempel när man behöver planera in budget och så. Så kika gärna på den för nästa år. Det är ju läge nu. Kanske lite sent. Sen har vi gjort en produkthandbok. Den är inte så generell. Den är snarare tvärtom. Den är väldigt detaljfokuserad på vilka annonsformat som finns. Både på Bing och Google. Den är lite grann vad det är, när det bör användas och hur man implementerar det. Så väldigt specifik. Och sen så i år då så har vi gjort en överlämningsrekommendation. När man lämnar över Google Ads och Bing Ads-konton. Dels mellan byråer men också från byrå till direkt till kund. Vad vi anser att man bör tänka på, både utifrån en byrås perspektiv och även utifrån kundens perspektiv. Och det är ju som sagt våra rekommendationer utifrån Taskforce-gruppen, och vi har alla varit enade kring den rekommendation som vi har tagit fram. Vi har gjort lite, vi har fått någon feedback tillbaka från att vi skickade ut den på remiss, så vi har gjort lite förtydliganden utifrån det. Vilka konton det gäller bland annat. Men gå gärna in och kika på våra rekommendationer. De finns på IABs webbplats. På, under standard och guidelines. Men det kommer även skickas ut ett mejl nu efter det här seminariet. Där det finns länkar in till de här. Och som sagt, kom gärna med input till det som finns där. Det är ju levande dokument så att vi uppdaterar löpande. Och sen också för nästa år, kom gärna med input på vad ni vill att vi ska jobba med i taskforcen. Det är jättebra om vi får det från er. Bra, det var det. Tack Lisa. Super. Well,
I will change into English. I will introduce our first speaker here today, our keynote speaker actually. I'm very pleased and very glad that we have James Murray here from Microsoft. So please welcome up on stage. Really glad to have you here. I know you just flew in for this last night, was it? Yeah. So. Is the mic okay? Is it working? Is it working? It sounds not. No? Is it in mute, maybe? Just see if you find it. How about now? That's much better, I think. Okay. Always good to switch the mic on. Yeah. So, please. Thank you so much. Okay, good morning, everybody. That's me. So I'm here to talk to you today about the future. And, you know, you can't really talk about the future without talking about time. And this seems like a very obvious statement, but time is incredibly precious. It's the one thing that no matter what we do, we can't get more of. And for me in particular, this is something that has really hit home about just how precious time is. When 14 months ago, something happened in my life which changed everything for me, my entire perspective. 14 months ago, my daughter was born, and all of a sudden, time had a completely different meaning. Now, I spend a lot of my time at work thinking about the future and what kind of technology is going to influence the future and what that means for us in the next 5, 10, 15 years or so. But that conversation or that thought process has always been very theoretical. Until you have a daughter, until you become a parent, then that becomes very real. Because suddenly now I'm not thinking about what are the possibilities of what technology can do, but I'm now thinking about what is the world that my daughter is going to grow up in and how is technology going to affect her life. And I think it's fair to say that that one of these three things, or some of these, a combination of these things, are going to be a big part of the world that she grows up in. With the advent of quantum computing, this is going to drive a huge innovation in the processing power of what we're able to do with technology. Then with the advent and the growth of artificial intelligence, which is what I'll be focusing most of my presentation on, we'll reach a stage where that will enable much more than we've ever been able to do. And probably working in a world with mixed reality, that will be the new interface that we use in order to be able to get stuff done. Now, at Microsoft, we're already thinking about new types of interface and what that might mean. This is an example of a new buying process, potentially using HoloLens, where you can scroll a catalog for a new kitchen item and have a hologram come directly into your kitchen so that you know when you're thinking about purchasing a new stool, you already know when it arrives the next day that it will fit perfectly in your kitchen because you've had that hologram overlay into the real world. This is a completely different way of thinking about the buying process and something of that mixed reality, what that might mean. But mostly what I want to focus on is artificial intelligence. For us in the room, for those of us thinking about search, AI is the driver that is going to make search more intelligent. We're already using AI and have been doing so for the last 30 years at Microsoft, building up our AI capabilities. And certainly, as long as Bing has existed, we've been using AI in the background to make the capabilities more intelligent. So whether it's recent releases for us like automated extensions, enhanced CPCs, our scheduled import from Google, or shared budgets, AI is built and infused into the intelligence that makes your lives easier and saves you time doing stuff within our platform. But then also we're thinking about, from a consumer perspective, how do we make search more intelligent? One of the ways that we're thinking about doing that is how do we offer you a range of answers for a given question? So let's say you're asking Bing,
are video games good for you? Are video games bad for you? There's a number of different arguments both ways about what the answer to that question might be. And it's not as simple as just pointing you to one particular website and saying, here's the definitive answer. So what we do is we take the different sources and different opinions and bring them together into a comparative answer that allows you to make an informed decision. This is making search more intelligent and giving you the relevance of what you need in order to make an informed decision. Now, we're developing intelligent technology also to be able to empower you to be able to do to create your own solutions. These are a bunch of APIs that we have created over the last sort of 30 years of our artificial intelligence learning and research in order to go and create your own solution. So whether that is through vision, through translation, speech translation, through the knowledge that we have in Bing, or some of the other cognitive services of knowledge that we have, these are all available for you to freely use and to create your own solutions. And I'm going to show you a few examples of what they look like. The first of those, I think, is bots. Bots is one of the things that is influencing the conversation in search right now. And this is an example of from me a few weeks ago. I was in Seattle, back in the Microsoft mothership. And I was going out for dinner with my boss, who's a vegetarian. And so I wanted to find a restaurant that was appropriate, that had a good number of vegetarian options. So if you think about the process that I would normally have to go to, I'd have to search for a restaurant, I'd have to go into the website, find their menu, probably download a PDF, and then scroll through the various vegetarian options. But with a chatbot, in this case, this restaurant had a chatbot within the SERP, I was able to very quickly ask it, do you have vegetarian options? And very quickly, it came up with all of the different things that were suitable for vegetarians. Again, saving time and creating, giving me the relevant answer that I need right at a very timely manner. Now, we've done this as a mechanism to allow you to be able to dip your toe in the water of chatbots. I think a lot of people struggle initially to think, you know, is this too difficult? Do I need to invest significant time or coding? And actually, you can create a chatbot in less than 10 minutes. If I had a bit more time to give you a demo, I would. But if you go to this URL, the qnamaker.ai, you can actually have a try, and you can create a chatbot literally in 10 minutes. And actually, we've made it that easy that it's now become a point where we're changing the nature of the conversation. Now it's not, can I build a chatbot? The question should be, should I create a chatbot? For those of you who don't recognize, I'm not surprised, maybe for all of you, if you don't understand what this setting is, this is a chatbot which is on Tinder. This was created by the UK Labour Party, one of our main governmental parties, who were trying to attract members through Tinder to become friends with them, and then asking them how they were going to vote in the upcoming elections. So I don't know if you can read that, but it says, you know, who are you going to vote for? Probably Labour. And they say, okay, great, we're just sitting here on Tinder to tell you to go and vote, and you should do it. Now, you can argue the morality one way or another about whether a government department should be stalking people on Tinder in order to get them to vote. But I think the main point that I want to drive home here is if a government entity which are not famed for their technological innovation is able to create a chatbot, then that shows you just how easy it is to do. The next thing that we are thinking about is language understanding. We've made some huge strides in the ability to be able to comprehend languages, comprehend the context of those languages, and also huge strides in being able to do speech to text translation. So now if I ask Bing when I come to Sweden, how do I get to the station, how do I do that in Swedish, it comes up very naturally with a natural language so that I can go and ask that when I'm stuck if somebody doesn't speak English.
But we're not just thinking about how can we do things that are creating for us, for Microsoft or for Bing. We're also thinking about how can we use that same technology that we have created in order to empower other people to go and create their own solutions. So this is McDonald's. Now, one of the things that McDonald's struggles with is how do they make their drive-through as simple and as efficient as possible? And particularly one of the things that they were struggling with was they were getting a lot of customer dissatisfaction from people on the other end at the tills constantly having to ask their customers, oh, I'm sorry, I didn't quite catch that, or I couldn't quite hear what the order was. I want to give you guys just a small taste of what it's like to be a worker in a McDonald's drive-thru. This is the typical kind of thing that you might get. Now, you can hear that the sound quality is not that good. There's lots of noise in the background. There's clanking and there's people clattering with pans and knives and forks and stuff. It's very difficult to actually understand what's going on. So it's not that surprising that people are constantly asking, oh, I'm sorry, I didn't quite catch that order. So what we did using our sound and our speech recognition technology is created a solution for McDonald's that allowed them to process the order in real time. So what you see here is as the person is speaking, the AI is trying to work out how to put this into an order, but also not only that, how can it process the order in the best possible way that fits in with the McDonald's menu? So when they're asking for different types of cheeseburger or chicken nuggets, it's already putting it into Happy Meals and then additional side orders. Now the point of this, and this is a real great example of AI in motion. The point of this is not that AI is there to replace the human's job. That is not our intention at all. The point is that AI is there to amplify the human capability, to enable them to do more than what they could do ordinarily. We are not proposing that AI is going to steal all of the human jobs. We're proposing that AI can help to lift people to be able to achieve more. Let me move on to visual search. This is one of the next big avenues that I think everyone, ourselves, Google, Facebook, Amazon, we're all in the industry to think about how is this going to drive the next wave of innovation. This is a piece of technology we created called CaptionBot. You can go and upload your own photos to CaptionBot and give it a try. Basically, what this does is it reads a photo and tries to understand what's going on in that photo. So this is a picture of my wife and me and my daughter. I don't know if you can read that at the top, but it says, I think it's a person holding a baby, posing for the camera, and they seem happy, happy, and not very happy. Now, there's actually an extraordinary amount of technology and an awful lot of artificial intelligence that goes into being able to create that understanding of that picture. For a start, the AI has recognized that there are multiple people in that picture and that two of them are adults and one of them is a baby. It's also recognized that we are posing for the camera, the fact that we are posing for a selfie. And lastly, it's also recognized using our emotional recognition that two of the people in the picture are happy, and that my daughter is perhaps not quite so happy. Now, you can try this technology for yourselves. It is not always perfect, but the point of this is that even if you try it and it doesn't get it quite right, we have a star rating system on there so that if you don't get quite what you're looking for, give it one star, and then the algorithm will learn from that it needs to improve in its processing. This is improving all of the time as we are getting more and more intelligence behind that same technology. Now we're thinking about how can we integrate that into search in order to give you really interesting options for what you can do. So this is something that is available now in the US and is coming to the UK and then hopefully to the rest of Europe very, very soon. But this is the ability to be able to shop through images. So this is a shot of Kirsten Dunst at the Oscars last year. My wife and I were watching, and my wife said, oh, look at her, isn't she so beautiful?
And this was shortly after she had also given birth. So she was like, I wish I could wear a dress like that. Now, with the power of Bing, what I'm able to very quickly do is take a snapshot just from that picture, focus just on the dress. And then what it will do is it will find dresses like that that we can shop through with our shopping campaign. And so very quickly, you'll be able to have a look through any image and highlight any particular thing. So if you were looking at, say, a quick look at something with a kitchen and you particularly liked the lighting, you could just focus on the light and it will find similar lights that are available for you to buy. Now again, this is not just about how can we create technology to make our platform better, but how can we empower other people to be able to do things with that same technology. So this is an example with Uber. That one of the problems that Uber has is how do they guarantee that when you take an Uber, that the person who's in the cab is the driver who's supposed to be there. So using that same emotional and facial recognition technology that I showed you before, what they've done is created a solution so that if somebody orders an Uber and they want to verify the driver, it will ask them to take a photo and to actually do facial recognition so that when this person steps into the cab, they know that they're actually with the driver that they're supposed to be. And it can recognize, you'll see here, it can recognize if the picture is not quite right, if the person's wearing sunglasses, it'll ask them to take the sunglasses off. And they can then verify themselves so that you increase that idea of trust and safety as a Uber taxi user. So I've walked through very quickly like a few things of what AI is doing within search and some of the things that you could do today. Like if you wanted to go back to your office, the few things that you could try. One is you could adopt some of the AI-infused products that we already have in Bing today. You could check out our suite of cognitive services, those free APIs which are available for all of you to try and create your own solution. And if you just want to dip your toe in the water with chatbots, go to the Q&A maker and have a play with that. Now, the last thing that I want to do is talk about something a little bit different. I mentioned at the beginning that it's not just a sort of a hypothetical now for me about what does the future mean? Since becoming a parent, I now think very differently about what is the future that we want to build. Of course, because I work in marketing, I take every opportunity to brand up my child. But there's a very serious point here. At Microsoft, we are trying to think about how do we empower every person on the planet to be able to do more, to be able to achieve more. And so we're not just thinking about how do we improve our bottom line, or even how do we make a company like McDonald's slightly more efficient, or create a new solution for Uber. We're genuinely thinking about how do we do something that's going to help and improve the world. So when you see a stat like this, that there are over 1 billion people globally who are living with some kind of disability, and 80% of those are non-visible disabilities, that is something that we feel we have to do something in order to try and make a difference. I am incredibly proud to work for a company that is actually genuinely trying to make a difference. And so I want to show you this video, which is AI for Accessibility. We have so many people who are non-verbal, but still have so much to say. I want the exact same information that my hearing friends have. There are barriers to communication everywhere, but I think it's time we look at the barriers as opportunities to reach out to everyone. Soundscape fills in a lot of the mental map as you move. Approaching intersection, you can just put it in your pocket and go. With ALS, you become locked in. But we see technology as a way to give back what ALS has taken away. There's no better feeling than to hear a child say something that they've wanted to say and the look on their face after they've been able to say it. When it's reading, I see spaces between the words. And it's easy to focus on. IJ realized that here was something that could change his life.
could see exactly what was said. And that's been a huge help to me. The system is learning as it goes, and the accuracy has improved tremendously. Students can pick any language that they choose to receive the information. It's like we've jumped into the future. Because communication is very important for all of us, and we just want to be together and not feel left out. Les personnes avec autisme à communiquer, il y a des images. Je parle, je donne une information à Arthur et elle est traduite par l'application Alpicto instantanément en pictogramme et après d'une façon orale. Va t'habiller et te brosser les dents. On va pouvoir remettre en place une communication qui est plus spontanée. Je crois que ça vraiment, ça aide à recréer du lien. Both my wife and I are totally blind, and we have a 3-year-old son that's in preschool. He can see, but his parents can't. So to be able to know what's going on in the school is everything. The Seeing AI app has the ability to allow me access to the visual world. Artificial intelligence is beginning to have an impact on the lives of people with disabilities, but it's only going to grow. There is still so much out there to be done. So I'll leave you with this thought. Time is incredibly precious. And what are you going to do to make the most out of that precious time? Thank you very much. Thank you so much. It was a really interesting presentation. It's a lot coming, that's for sure. Absolutely. And yeah. Is it the near future you're talking about, or well, is it here and now? Or? Yeah, so everything that I've showed and everything that is in that video is available right there and is available now. So these are not like beta programs. These are all things which are available right now. And particularly, I think the key thing or the key point is with those APIs, We are not in the position to think up of every solution, right? So we want people to come with their own problems, and then we think about how can we potentially use that technology to solve some of those problems. Mm. So McDonald's didn't come to us to say, hey, we have a problem, we need a voice search solution. They said, we have a problem with dissatisfaction with customers not being able to get through our drive-through properly. And then we found a sort of a solution that used that. So these things are there, they're freely available for people to use. We want them to play with them and then use and leverage the power of the research and the technology to go and create their own solutions. Yeah, fantastic. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. For coming to Stockholm. Så, tillbaka till svenska. Då skulle jag vilja presentera vår nästa talare här, och då går vi direkt från Bing till Google såklart. Och vi har Magnus Friberg här som jobbar med Google Assistant bland annat, produktansvarig för det. Välkommen upp på scenen. Ja, du behöver inte den, men den tack. Ska du ha. Den behöver jag. Varsågod. Tackar, tackar. Hallå allihopa. Ja, jag jobbar som product manager för Google Assistant dagtid, och på natten så är jag omnikanalspecialist. Det är det jag tänkte prata om här idag. Och i respekt av tid, som vi snackade om lite tidigare här idag, så har vi kortat ner det föredraget som jag brukar hålla. Jag brukar köra en introduktion med ett par ganska intressanta slides kring konsumentbeteende och sånt där. Idag har jag bara en med mig, men jag tycker att den summerar ganska väl det fenomenet i att konsumenter idag är i allt större utsträckning informerade via internet. Man gör sin research online, man inhämtar information, man förstår sina behov online. I början var det datorer och sedermera på sina mobiltelefoner när helst man ville göra det. På bussen, på väg hem från jobbet eller liknande. Och huruvida liksom digitalt påverkar en köpresa är ganska klart och tydligt utifrån den här grafen då här bakom mig, från en studie som Deloitte gjorde, där liksom i princip 95% av alla inköp, alla informerade beslut kring huruvida man ska konsumera en produkt eller vara, ungefär runt 2020 kommer att vara på 95% nivå.
Jag är alltid nyfiken på vad de här sista procenten faktiskt är, men det avslöjar inte rapporten. Och omnikanal som begrepp, det har ni hört, det har varit i ropet sedan i princip 2010. Så det är inget nytt. När vi tittade på hur man kan liksom definiera de olika områdena som utgör en framgångsrik omnikanalstrategi, så kom vi fram till de här tre. Vi har mätning, huruvida personer i fråga går från online till butik och vice versa. Det är någonting som vi behöver mätpunkter på att kunna faktiskt förstå det kundbeteendet. Hur det ser ut och hur det ser ut, hur det skiljer sig mellan olika produkter som vi har i sortimentet och så vidare. Organisationsmässigt så behöver vi såklart ha på plats incitamentstrukturer som faktiskt leder till att vår personal kan agera på det vi ser i vår data. Då. Så är det så att man bara mäts på det som sker på online, så kommer man ju koncentrera sig på det och strunta i om folk går till butiken och gör sitt köp helt sonika. Och sen då till sist det som sker ut mot konsumenten då, alltså kunden, operations, allt det de upplever i butik. Kan man lämna tillbaka en vara som man köpte i webbutiken i den fysiska butiken och vice versa. Och på Google så har vi tagit ett avstamp i det här området inom mätning, där vi har ett ganska starkt varumärke liksom med analytics och genomgående liksom statistiska metoder för att säkerställa huruvida all typ av information och data finns i våra system. Och den produkten som vi har haft sedan 2 år tillbaka i Sverige då, är något som kallas för Store Visits. Först kom det till sök, nu finns det till lite fler produkter. Men kort sagt, om en kund då har sett vår annons och klickat på den annonsen och sen ser det mer gått in i butiken, så kan vi räkna ett besök i butiken. Och det här är ganska nytt och intressant. Det är inte riktigt så här enkelt som det framställs på den tidigare sliden, utan det finns ganska starka statistiskt säkerställda metoder som säkerställer att det här är bra data. Då. Så det första som händer är att vi har en inloggad användarbas. Allt ifrån folk som är inloggade via Maps eller Gmail eller på YouTube. Så någon av våra olika domäner och över olika enheter helt enkelt. De klickar då på en annons via antingen sökmotorn eller då sedermera lite andra format som jag kommer gå igenom senare. Och gör ett besök i butiken. Väl i butiken så behöver vi ha några saker på plats. Vi behöver kunna förstå deras position. Så GPSen är liksom en branschstandard för att mäta huruvida en person är på plats. Men GPSen blir ganska snabbt värdelöst i tätbebyggda områden som Stockholms innerstad eller liknande. Så här behöver vi fler signaler för att kunna avgöra ifall en person är på plats eller inte. Så det som har hänt är att för några av de största liksom, kedjorna så har vi gjort mätningar då i signalstyrkor från olika typer av wifi-nätverk närliggande de här butikerna och kunnat se huruvida signalstyrkan då förändras eller förstärks utifrån om man är liksom in i butiken versus om man bara står en meter utanför. Vi tar också location history i beaktning, så att användare som har optat in via Google Maps och delar med sig av sin platshistorik helt enkelt, så kan vi se ifall de är på plats väldigt ofta under en vecka. Så är det troligtvis kanske snarare en anställd än en kund. Vi kan se också om de är på plats under 5 timmars liksom sessioner, då är det troligtvis också någon som kanske jobbar. Eller om det är för korta sessioner, så att om det är någon som bara springer genom butiken, så ska vi inte räkna det här som ett besök helt enkelt. Yes, jag var inne på just det här med att vi mäter upp då butikerna, huruvida deras wifi-signaler och även tittar i Google Maps då, huruvida liksom butikens väggar och vart, på vilken nivå, om det är ett köpcenter som de ligger, så att vi har liksom den här
3D-strukturen utifrån vilket vart man ska mäta ett besök det helt enkelt. Det här resultatet validerar vi också med hjälp av en undersökning som vi skickar ut till våra konsumenter, våra användare, där de får svar på frågor helt enkelt. Var är den här butiken och när? Så att vi säkerställer att de är de som har de besöken som vi har räknat har faktiskt varit på plats då, helt enkelt. Och det här aggregeras och anonymiseras så att man ser då utifrån sin marknadsföring hur många har klickat på en annons och sen gått in i butiken som ett led av konsumentresan helt enkelt. Så det var försök. Det var någonting vi lanserade för 2 år sedan och sen så har det här området utökats ganska kraftigt nu då. Så att det första området som vi har kunnat liksom utöka ganska kraftigt det är just insikterna kring den här datan. Så allt ifrån demografisk identitet, så kön och ålder är någonting som man numera kan se. Hur lång tid det tar från att man klickar till det att man besöker butiken. Så man kan få en uppfattning om hur liksom, stark kampanjen har varit. Och sen också besöksdata på butiksnivå så att man kan se huruvida en butik versus en annan då presterar bättre. Och även om man har gjort liksom specifika butikskampanjer, huruvida de har presterat jämfört med butiker där man kanske inte gjorde en likadan push då. Även genom mätning så har det gått framåt ganska kraftigt. Så den första produkten där, det är också att vi numera inte bara kan mäta besök utan man kan även mäta försäljning. Så att har man ett lojalitetsprogram på plats så kan man matcha det här mot inloggade användares klickdata helt enkelt och se huruvida de gick in i butiken och faktiskt gjorde ett köp också och vad de köpte och så vidare. Vi har utökat store visits till att inkludera egentligen alla kanaler så att store visits har kommit in i Google Analytics nu. Så alla de kanaler som leder till ett klick till hemsidan så att man får en hit i Analytics helt enkelt kan vi numera mäta i Analytics. Och det här kommer rullas ut under slutet av 2018 och början på 2019. Då. Och sist men inte minst de faktiska formaten då för att se till att driva in folk i butiken. Jag nämnde tidigare att vi började i söket. Vi har utökat store visits till att infatta YouTube och display. Men nu har vi också då kommit fram till nya format. Så att det ni ser här uppe, det till vänster är local inventory ads. Så att om man söker efter en ganska specifik produkt och man är på stan och man är i närheten av en butik så säljer den här produkten. Och butiken i fråga har lagt upp sitt lagersaldo realtid på nätet så kan man helt enkelt få en push att gå in i butiken istället. Och på samma sätt för det som ni ser till höger där man kan lägga upp helt enkelt displayannonser då, utifrån tillgänglighet i butik och baserat på användarens position. Det tredje annonsformatet som ni ser längst ner här, ett nytt annonsformat som bara egentligen är tänkt att liksom få in folk i butiken. Så att med ganska enkla grepp så kan man helt enkelt nå utöver alla domäner. Alltså från sök till maps till YouTube och så vidare. Och helt enkelt få in en push i butikerna. Sen är det inte heller bara vad man liksom kan hantera utan det är också vad man gör med den här datan. Och en av de sakerna som vi har sett, framförallt som folk har börjat göra nu, det är att titta på just vilka typ av värde det här levererar. Och om man tittar på den här kalkylen här uppe så har ju det som har saknats har ju varit just butiksbesöken utifrån store managers uppfattning om hur folk kommer in och gör köp i butik och vilket snittkvitto de har så har det varit ganska enkelt att kunna säga
vilken ROI man har på en butik, men just butiksbesöken har varit den felande länken. Så det är ganska intressant hur man kan börja optimera på det här då, utifrån det. Och här har vi sett utifrån dels liksom vårt arbete kring det här och även hur våra byråer och kunder har arbetat med det här. Hur det här har letats in väldigt mycket i just organisationsdelen av omnikanalstrategin. Och ett exempel på de som har gjort det här väldigt bra, det är Sportsmaster. De tog ett ganska starkt grepp kring omnikanalsspåret för cirka ett år sedan, där man anställde en vd som kom från management consulting-sidan med ett starkt omnikanalsfokus då. Ganska snabbt så anställde han en ansvarig för just omnikanals, en person som helt enkelt var ansvarig för både försäljningen i butiken och i på webbsidan. De implementerade sådana här product in screens eller in-store product screens, så att man kunde gå in och göra sina köp även online i butiken. Och införde olika typer av incitamentstrukturer som gjorde att liksom, oavsett vilken kanal kunden valde att avsluta i, så tittade man på liksom totalförsäljning när man utvärderade sin marknadsföring och så vidare. Och ganska intressant så kunde man konstatera att liksom omnikanalskunden var värd 42% mer än vad man kunde se tidigare. Just utifrån att man gjorde väldigt mycket research. Den researchen handlade ett väldigt stor del också om produkter som man krävde ganska mycket mer av en för att ta ett beslut. Alltså mer komplexa produkter, mer dyrare varor som man behövde den här sista touchen från en expert i butiken helt enkelt. Så att vi ser att det här kommer starkt. Vi ser att vi har en produktflora som nu svarar upp till de förväntningar vi har sett, att många efterfrågat just olika typer av annonsformat och sätt att agera på den här typen av data, vilket vi har idag. Så att det är väldigt spännande. Så att, till alla er, välkomna att prata mer med mig. Tack så mycket. Tack Magnus. Jag har bara en fråga, liksom, vad krävs av kunden för att man ska liksom, är det liksom komplicerat att starta med Store Visit? Nej. Jag trodde inte du skulle säga ja. Men vad krävs? Nej, det krävs ju att man har antingen då ett analytics-konto hos oss eller ett sökordsmarknadskonto hos oss. Mm. Och att man har fysiska butiker såklart. Mm. Så finns det kompetensmässigt? Kompetensmässigt, det här är fortfarande nytt, men det finns väldigt mycket information att läsa på. Det här exemplet som vi såg här var från Think with Google-bloggen, så att där kan man gå in och läsa på utifrån vad tidigare företag har gjort för att öka på det här. Det kommer ett case från Sverige inom kort, så håll utkik på bloggen där så kan vi läsa vidare. Okej, okay. Ja. Bra. Tack. Super, jättespännande. Tack. Tack. Då ska vi se. Då ska vi få höra hur SEO lyfter SEM, och det ska vi få göra rent generellt och även utifrån ett case. Så välkomna upp på scenen. Det är Anneli Fredriksson, Hanna Hayden Johansson är det. Och Sandra Sakrisson. Välkomna. Tack. Ställer du så här eller? Toppen, tack. Jag tänkte bara presentera egentligen våra talare. Och vi har Anneli och Sandra som är två av våra... Förlåt. Jag ska presentera här Anneli och Sandra som är våra talare idag. Och som är del av vårt betalda sökteam helt enkelt. Vi har ju förmånen att ha starka team egentligen inom alla discipliner av digital marknadsföring på Group M. Och vi tycker det är extra roligt när vi kan få dem här att jobba fint i symbios. Och vi ska nu få se ett exempel på detta. Och det är Anneli som börjar. Nej, det blir jag. Hörs vi?
Ja, men toppen. Som SEM-specialister, som både jag och Anneli är, så arbetar vi med att öka synligheten för betalda sökannonser på både Google och Bing. Och på kontoret här i Stockholm så har vi också ett SEO-team, och även de arbetar med att öka synligheten, men då för det organiska sökresultatet. Och det visar ju på hur nära SEM och SEO arbetar, men det är inte alltid som man faktiskt samarbetar. Så Anneli ska nu berätta mer om hur vi har använt oss av SEO-kunskaper för att förbättra SEM-resultatet. Precis. Och jag ska börja med att försöka förklara lite mer vad sökoptimering eller SEO-teamet arbetar med. Det är ju inte min specialitet som så, men det de gör är att... Jag vet inte vad det är. Ja. Den var avstängd, eller? All good. Nej, men SEO-teamet, de arbetar med att förstärka rankningen på sökmotorer. Försäkra rankningen av sökord så att de pushar upp sökresultat. Och en stor del i det arbetet, det handlar ju om att förbättra hemsideinnehåll. Skapa relevant hemsideinnehåll så att man förstärker kundupplevelsen, och då är det väldigt viktigt att man tar hänsyn till kunders och användares presumtiva behov. Och då i sin tur då, så är det ju viktigt för SEO-teamet att de har koll på vad kunder söker efter, hur de söker på Google och Bing, och sen då utifrån det här skapar landningssidor eller SEO-säkra landningssidor. Och hur gör de det då? Jo, de förbättrar rubriker på landningssidor. De förbättrar läsbarheten. Skapar SEO-vänliga URLer, så det är alltså deskriptiva URLer. Och de lägger även till då titles och metataggar i HTML-koden. Och allt det här då påverkar, ja, men förbättrar hemsidan, och det förstärker rankningen. Och alla de här delarna, det är ju viktigt som sagt att man har koll då på sökordsanalys, att man vet vilka sökord som ska läggas in på hemsidan. En annan stor del just när det här rankningsarbetet handlar ju om intern och extern länkning. Och att man har samarbetspartners då som länkar från deras hemsida in till ens egen hemsida. Men det är ingenting som just det här caset handlar om. Utan vårt case då, det handlar om ett samarbete mellan SEO och SEM för vår kund OKQ8. Och bygger väldigt mycket på just sökordsanalys och hemsideinnehåll. OKQ8 jobbar i en högt konkurrensutsatt marknad där det finns många aktörer som jobbar just med bensinstationer och biluthyrning, släpvagnsuthyrning, biltvätt och så vidare. Och det ställer ju krav på OKQ8 att de måste liksom fokusera på nya affärsområden, de måste hitta nya vägar att gå. Och det ställer även krav då på SEM och SEO. För det finns ju, just för SEM och SEO så har vi ju möjligheten att bli lite mer synliga på nya affärsområden, för att vi finns där kunder finns, nämligen på Google eller Bing. Och väldigt ofta lokalt, är väldigt ofta på mobilen. För SEM så var fokus att öka relevansen mellan landningssida, annons och sökord. Och i syftet att helt enkelt öka konverteringar för OKQ8. Och konverteringar är då exempelvis att man blir medlem på OKQ8 eller att man bokar, hyr en bil och så vidare. Och för SEOs del så handlar det väldigt mycket just bara om att öka rankningen, att synas mer då på Google och Bings resultatlistor, resultatsidor. SEM och SEO, de började samarbeta tillsammans då när de började arbeta med OKQ8, för de såg potential för affärsområdet hyrbil. Så där såg de då hur de började arbeta tillsammans och utarbetade en process helt enkelt för hur det skulle funka så bra som möjligt att lyfta fram hyrbil. Och den här processen kunde de sedan applicera på flera affärsområden, och det blev aktuellt när de såg att det gjordes väldigt mycket lokala sökningar på affärsområden såsom biltvätt, släputhyrning och verkstad. Och lokala sökningar, om då snackar jag om
Biltvätt Stockholm, att det är någon som söker på det, eller Verkstad Borås, eller kanske Släputhyrning Västerås eller liknande. Den här processen då som applicerades, hur såg den ut? Jo, det började med en analys då av de här söktrenderna. I vilka städer söker personer, hur söker de på mobil och så vidare. Och ja, vad är det väl helt enkelt för söktermer? Och sen fick man hjälp av OKQ8 som kartlade i vilka städer de hade de här olika tjänsterna, alltså verkstad, bil, släputhyrning och biltvätt. Vad som inte fanns i dåläget var just lokalanpassade landningssidor, utan det var väldigt mycket generella landningssidor just för de här olika affärsområdena. Men då, även de här landningssidorna behövde ju tittas över. Så vad som gjordes till att börja med var att implementera ett script i Google Ads. Ett script som automatiskt drog rapporter för quality score och landing page experience. Och de här rapporterna skickades sedan direkt till SEO-teamet. Och SEO-teamet kunde då ta åtgärder direkt på de här landningssidorna där de såg att det fanns potential att lyfta upp dem, att förbättra innehållet, att förbättra rubriker och så vidare. SEO drog även rankningsrapporter över de bästa organiska sökorden, och detta var också någonting som delades med till SEM-teamet. Och sen utnyttjade SEM-teamet alla de här olika rapporterna, analysen, kartläggningen och även scriptet till viss del för att bygga en väldigt lokalanpassad kontostruktur. Så det nya geografiska konton, kampanjer, annonsgrupper, sökord, så att man verkligen skulle fånga alla de här lokala sökningarna. Alltså Biltvätt Stockholm till exempel. Men som sagt, det fanns inga väldigt generella landningssidor, och det behövdes något mer där för att verkligen öka den här relevansen mellan sökord och landningssida. Och det gjordes då i april 2018. SEO-teamet och OKQ8 tog fram ett koncept för nya lokalanpassade landningssidor. OKQ8 var det som skapade själva de här landningssidorna, och sen gick SEO-teamet in och SEO-säkrade och såg till så att alla rubriker och allting verkligen följde den här sökordsanalysen som hade gjorts tidigare. Och som sagt, det här gjordes då i april 2018 för släputhyrning, biltvätt och verkstad. Och det var någonting som sedan SEM-teamet givetvis kunde utnyttja. Och sen började det igen. Sen var det analys igen som pågick. Hur fungerade detta? Och så kunde man påbörja liksom en kontinuerlig process. Och den här processen, den handlar ju då om, som sagt, uppföljning, delning av söktrender inom SEM och SEO. För att kunna fokusera på rätt affärsområden, på rätt sökord, på rätt exponering. Och det går ju att applicera på fler företag och på fler konton, fler kampanjer. Så det är någonting som vi tittar på. Men då är frågan som sagt, vad, har vi sett några bra resultat av att samarbeta, att arbeta på det här sättet? Nu ska vi se om vi kan klicka fram. Yes, då ska vi se. För SEM så kan vi se att CPC gick ner med 34%. Jag ska säga då att vi har jämfört 6 månader före och efter april 2018. Vi kan också se att klicken ökade med 28% och att konverteringarna, som till exempel att boka en hyrbil eller bli medlem, ökade med 23%. Och quality score för de sökorden då inom biltvätt, verkstäder och släpvagn ökade med 40%. Och för SEO så kan vi se att i topp 1 här så gick vi från 2% till 10% från april då till sen september. Och vi ser liknande resultat för topp 3 och topp 10. Så vi är väldigt nöjda och glada över det här resultatet. Väldigt positivt och ett superlyckat case för SEM SEO för OKQ8. Tack, tack. Super, tack. Jättetack ska ni ha, otroligt spännande och konkret case tycker jag. Det var väldigt roligt att lyssna. Ja, verkligen bra siffror också. Ja. Bra jobbat. Tack så mycket.
Då har vi vår nästa talare och nu ska vi prata voice search såklart. Måste vi prata idag lite till. Och det är Mikael Schams på iProspect som ska göra det. Så jag hälsar dig välkommen upp på scenen. Se om jag får på den här. Du har mic på dig så du behöver. Yes, den funkar den? Och du får den av mig. Och jag ska inte ringa mitt i din presentation. Nej. Jag ska försöka undvika det. Så. Ja, jag vet vad ni tänker. Här kommer en kille och det första han har på skärmen är att smöra ordentligt för Google och deras representanter. Men det är inte därför ni ser den här texten på skärmen. Anledningen till att ni ser den här för att jag blev då tillfrågad om att snacka om voice search. Vilket jag glatt tackade ja till. Tyckte det var jättekul. Jag har forskat in voice search senaste året. Tyckte det var grymt roligt och sen några veckor senare så fick jag då agendan och titeln för vad jag skulle snacka om och då stod det voice search nu och i framtiden. Och så tänkte jag, oj, voice search i framtiden, vad är det för någonting? Det har jag ingen aning om. Så på vägen hem då så hade jag tänkt det och då kom jag tänka på den här killen. Det här är en bild från filmen som kallas för Her. Jag vet inte hur många som har sett den men det handlar ju då om den här killen Theodore då, som då blir kär i sin digitala assistent. Så han köper då en digital assistent, kommer hem från jobbet, utspelar sig i framtida LA. Och så pratar med den digitala assistent och så blir han kär i sin digitala assistent, hopplöst. Han kan inte, vet ni hur han ska lösa det här. Väldigt rolig film att kolla på. Men jag är inte heller här för att se att voice search i framtiden betyder att man blir kär i sin digital assistent. Det har jag ingen aning om och det låter jag er bestämma. Men det som jag tycker det här spelar på är att det visar hur mäktigt voice kommer vara och hur stor liksom, integrerad del av samhället det kommer vara i framtiden. Och mäktigt så tänkte jag på det här citatet. Det här är ett citat som är nog det kändaste citatet kring voice search online. Jag kan nästan garantera att varannat blogginlägg kring voice search så finns den här med. Den bland annat postad av Mary Meekers olika internettrendrapport, väldigt känt citat. Men vad är det då den här, det här citatet och den här statistiken säger? Jo, år 2020, alltså om 2 år, så kommer hälften av alla sökningar vara genererade av rösten. Så istället för att skriva in så kommer vi prata in våra sökningar. Så det är ganska starkt antagande kan man tycka. Om vi jämför det här då med vårat egna studie som vi gjort på iProspect så kom vi fram till att just nu så är det 1/4 av befolkningen som använder rösten för att interagera med sina enheter. Och jämför vi det ytterligare ett steg som vi gjorde studien då året innan 2017 så var det 15%. Så att man ser att det finns en tydlig liksom, utveckling i voice search och att det kanske inte är så konstigt ändå om hälften av alla sökningar är gjorda av rösten om 2 år. Men det finns ju någonting i de här två olika statistiken som har en stor skillnad. Och skillnaden är att det här statistiken till höger handlar ju om att hälften av alla sökningar är gjorda av rösten. Och den till vänster då handlar ju om att 1/4 av befolkningen använder röst för att interagera med sina enheter. Och de här två sakerna är inte precis likadana. Bara för att man interagerar med sin enhet betyder inte att man har gjort en sökning. Så innan jag går in på vad vi kom fram till så tänkte jag bara klargöra det här lite mer. Jag vet att många här är från branschen och de flesta har nog koll på det här. Men bara för att göra det extra tydligt. Voice search är ju bara egentligen en simpel funktion som gör det möjligt för användaren att tala in sin sökning istället för att skriva in den. Egentligen är det det enda som är voice search. Sen finns det självklart en väldigt komplexa algoritmer och funktioner bakom det här som gör att man kan känna igen rösten och så att det kan komma upp på ett textformat. Men egentligen är voice search bara väldigt simpelt en sån funktion som gör det möjligt för användare att tala in sin tjänst. Voice search lanserades ungefär 2011-2012 tror jag. Så frågan är varför står vi här nu liksom 7 år senare och säger att voice search kommer att bli värsta grejen. Det beror på att röstigenkänningen har blivit mycket bättre som snackade om tidigare. Vilket har gjort det möjligt för de digitala assistenterna att komma mer och mer in i samhället. Man pratar med de digitala assistenterna. Och genom att tala med de digitala assistenterna så det som händer då är att det blir ju då till sökningar. För att när man ber digitala assistenten göra någonting eller frågar någonting som inte den själv vet vad den ska göra. Så söker den på sökmotorerna.
Så det är ju den starka kopplingen som oftast händer. Men bara för att man snackar med de digitala assistenterna och de liksom, ibland så frågar man ju den digitala assistenten att göra saker som kanske den gör själv utan att göra en sökning, så betyder det inte att varumärken inte kan ta del av det här och utnyttja det här, för att man kan ju göra integrationer med sökmotorerna. Både Amazon och Google har så kallade, de kallar för skills eller actions, där man kan skapa integrationer med både content men också liksom funktioner som appar. Så att en enkel liksom, exempel på sånt är liksom när man frågar om en sett på en film och Netflix är integrerat med den digitala assistenten och den vet direkt om den gör det. Och det här kommer ju bli mer och mer tillgängligt för andra varumärken också att göra. Men då, som studien som vi har gjort då, som genomfördes av iProspect UK, våra grannar, tog information från tre olika länder, Storbritannien, Tyskland och Frankrike. Genomförde detta på ungefär 1000 personer per land. Och det resultatet jag kommer visa då, eller jag kan se också att de här 1000 personerna representerade då befolkningen i varsitt land i både form av ålder och kön. Och det resultatet jag kommer presentera är då ett medelvärde av de här alla. Resultatet var hyfsat lika på de andra, men för att ge er en klar bild hur det ser ut i Europa så har jag gjort ett medelvärde av de alla. De här tre faktorna är något som många vet att händer i voice search. 25% använder det för att be digitala assistenter göra handlingar. Och det är då som jag sa, Netflix och liksom sätta på en film, sätta på alarm. Och det är då som visar det att där krävs ju integrationer från folk. Att integrera sina varumärken i de här digitala assistenterna. 35% snackar om, frågar mycket om nyheter och väder. Och det är också återigen samarbeten då med nyhetsorganisationer eller väderorganisationer. Så där finns ju också ett sätt att samarbeta och komma in i de digitala assistenterna utan att göra ett sök. Men sen då är det då hela 38% som ställer generella frågor av de som använder röst. Liksom. Och alla de här 38%, alla de frågorna blir ju till sökningar. För det är någonting som digitala assistenten inte kan ha i sitt egna minne utan måste gå ut i sökmotorerna och hitta det här. Så här gäller ju då för vi som jobbar med det här att optimera innehåll för det här och besvara på deras frågor och då synas i resultaten. Men om vi kommer till det mest chockerande resultatet som jag tyckte var att av alla de som använder röst i vår studie så var det hela 43% som hade använt den för att köpa produkter genom rösten. Jag själv skulle inte kunna tänka mig göra det här, jag vet inte hur det funkar. Men det betyder alltså att man kan rent sätt gå från att göra forskning till att göra ett köp och liksom få det hemskickat. Man kan ställa generella frågor. Ja, men jag vill köpa det här. Hur ser det ut? Vilken är dyrast? Vad har den för funktioner och så vidare? Sen gå direkt till och säga ja, men den här produkten vill jag ha. Köp den, betala med mitt kort och sen få det hemskickat. Men hur ser det här ut i Sverige då? För de här datan har jag visat från Europa och det har inte kommit lika mycket till Sverige än. Men det är ju på väg såklart. Jag har tagit fram tre korta argument till varför jag tror det här kommer bli en stor integrerad del av Sverige också. Man kan ju tänka sig att vi i Sverige är lite blygare av oss. Vi kanske inte tycker om att prata högt med våra mobiler, våra enheter framför folk. Så en första grej är att de smarta högtalarna tagits in på marknaden. Det kan inte undgå någon att Google Home lanserades för typ en månad sedan. Det liksom står överallt. Och det här kommer ge möjligheten till svenskarna att pröva de här funktionerna i sitt hem. Och då när man är i en tryggare miljö kanske blir lättare att pröva. Men skämta till, skoja och pröva och lära känna de här digitala assistenterna då. Sen också bilmärken. Det finns flera bilmodeller och bilvarumärken som skrivit avtal med digitala assistenter och har dem redan integrerade i sina bilar. Bland annat Volvo har gjort det med Google Assistant som redan nu finns liksom bilar ute. Där man kan sitta i bilen och fråga om färdriktningar men också bara fråga allmänna frågor. Då. Och sen kunde jag inte låta bli att ta med det spekulationen kring att Amazon kanske är på in i den svenska marknaden. Och om de nu gör det här eller när de nu gör det här så kommer ju det betyda att de kommer driva på det här ännu mer. För de har varit den största drivkraften i USA med sin smarta högtalare. Då. Och om vi tänker på framtiden då, hur ser det ut? Det här kommer ju bidra till att
det finns nya miljöer för varumärken att sprida sin kommunikation. Tidigare har man förlitat sig mycket på visuella element i hemmen, som TV. Och en TV vet vi oftast har man ju i vardagsrummet, man kanske har en i sovrummet, kanske mindre procent som har den i köket. Men de här smarta högtalarna kommer ju finnas överallt. Det är ingenting konstigt med att ha en sån smarta högtalare i köket, lika mycket som man har i sovrummet eller har i vardagsrummet. Så det blir helt ny liksom sätt att kommunicera sitt varumärke. Det blir nya typer av upplevelser då innehållet man nu skriver och får fram i de här genom voice search kommer läsas upp av användaren och inte att användaren själv läser det. Så med det och de här interaktionerna så blir det helt nya typer av upplevelser. Och sen kommer det ytterligare som det som vi jobbar med då SEO och SEM handlar om att komma först, och det kommer bli ännu viktigare. Man brukar snacka om att hamna på position zero, vilket betyder att man inte ens kommer på första resultatet utan man bara spelas upp. Och liksom om man frågar en fråga till den digitala assistenten och den svarar på en så har man ju inte ens fått resultat, och den kan ju inte hålla på att rabbla flera resultat, utan då får man bara ett resultat som den direkt talar upp för sig. Och hur ser det här ut då i framtiden? Hur kan man jobba med det här? Tekniskt sett så är det ju mycket av det som vi som jobbar med SEO redan gör. Så handlar det om att samla in mycket data, skriva innehållet efter det, hålla bra hygienfaktorer, struktur, och sen att hålla sina feeder uppdaterade. Och Theodor då, han är fortfarande kär i sin digitala assistent, och jag vet inte om det här kommer hända. Men om det är någonting jag vet så är att man kan bli kär i sitt varumärke. Ni vet när man har en sån kompis som bara är fast vid ett varumärke, även fast dens funktioner och produkter inte är lika bra som en annan produkt. Så det här kommer ge en ny röst för varumärken och för då användarna. Så jag tror det kommer ha en stor, väldigt stor påverkan på vårt samhälle. Ja, och med det så vill jag bara säga tack för mig. Jättetack. Det är väldigt spännande med voice search, tycker jag. Det är svårt att se det framför sig riktigt. Jag tänkte om man nu ska få det uppläst liksom. Det känns som det måste bli lite roligare sökresultat. Ja det kan jag tänka mig. Alltså, det är som... det är rätt tråkigt att ha liksom, söksträngarna upplästa. Verkligen. Just nu är det ju så att det är väldigt liksom, robotaktig röst som läser upp det. Ja. Men i framtiden kommer det vara att varumärken kommer ju då få bestämma vilken ton av röst de ska ha. Ska de ha liksom, en mer rolig, lättsam röst eller ska de vara seriösa? Så det kommer ju återspegla varumärket i sig, liksom, ja. Vad man står för. Ja, just det. Så kommer det bli. Ja, jättespännande. Hur många använder, har en assistent och använder voice search? Det är inte representativ publik här, jag vet det. Men... En gång till, jag såg inte riktigt. 25% skulle jag säga. Okej, okay. Spännande. Jättetack ska du ha. Bra present. Tack så mycket. Då är vår nästa gäst här som vi har ju en gala och en award varje år. Mix Awards heter den, det hoppas jag ni känner till. Och vi hade en vinnare i år och... Vi tycker det är lite roligt eftersom de vann då det här priset Best Search Campaign 2018. Så det är lite roligt att höra vad hände sen liksom. Fortsatte det i samma spår? Var det en värdig vinnare? Så välkommen upp på scenen. Jannike, där har vi dig. Och det var ju faktiskt iProspect som vann också. Ja, stämmer bra. Tack så mycket. Nu ska vi se om vi kan klicka fram här. Kommer du inte vidare? Nej. Är du klick upp till höger? Nu ska vi se. Där har vi. Där. Okej. Okay. En likadan bild. Ja. Jag tänkte först börja med att visa caset då som gjorde att vi vann, och sen ska jag prata lite om vad som hände efteråt och vad vårt fokus ligger just nu. Elgiganten is the market leader within home electronics in Sweden.
Our inventory is huge. We've gone from 10,000 SKUs online 1 year ago to more than 21,000 today. With our diverse and ever-growing product assortment, the challenge has been to create search words and ads with up-to-date information that corresponds to our site. Thankfully, we've got help from iProspect and their tool iActivate. Activate is iProspect's own tool that creates full advertising accounts from the client's inventory data. The information in the client's shopping feed is used to create ads and keywords. We create templates and rules for how we would like the ads and keywords to be created. When the client's inventory increases, new ads and keywords are created automatically. The ads are always up to date since the information we use in the ads is based on information in the feed. So, if a product is sold out, the system will pause all advertisements for that product until it's back in stock. Activate manages this automatically and makes sure the information in the ads are always the same as on the site. It's pretty cool. They're very happy with the iActivate campaigns and the results. 10% lower CPC, 36% higher conversion rates, 177% more transactions, and a 61% higher ROI. With this new tool, Elgiganten together with iProspect got more time to focus on things that truly matter, like strategies and stuff. Okay. Och det fina resultatet har faktiskt fortsatt, så att vi har fortsatt att utveckla användningen av iActivate. Men just nu ligger vårt fokus framförallt på det som Magnus har pratat lite om tidigare. Att driva försäljning både online och i butik. Och det gör vi då genom att informera om att det går att boka en vara online och sen hämta ut den i butiken. Vi har också information i våra annonser om var butikerna finns. Och vi optimerar våra SEM-kampanjer utifrån försäljning både online och i butik. Och då för att få en helhetsbild av hur våra SEM-kampanjer presterar så utvärderar vi online och offline KPI:er holistiskt. Vi använder också en del format som har som främsta syfte att driva butiksbesök. Och ett av de formaten som ni kan känna igen här är Local Inventory Ads som vi var bland de första att implementera. Och det visas då i shoppingresultatet. Så nu vet jag inte om... Hör ni? Ja. Så om du söker efter en produkt och befinner dig i närheten av en butik så kommer det visas i annonsen hur långt ifrån butiken du befinner dig. Och målet här är då att driva butiksbesök och försäljning i butik. Och det är ju något som då är väldigt viktigt för Elgiganten. Och i Elgigantens fall så har vi sett att vi har 10% högre store visits rate för våra local inventory ads jämfört med vanliga shoppingkampanjer. Ett annat format som vi använder är local catalog ads. Och det är då ett displayformat för mobil. Och de local catalogs ads som visar då butiksinformation. Och sen har vi då utvalda produkter som finns i butiken och så finns det lite information om de här produkterna. Och målet här är då främst att driva butiksbesök. Och local catalogs ads har då egentligen samma syfte som traditionell printannonsering. Men det här formatet gör det nu då möjligt att verkligen använda audience targeting och även mäta store visits. Så glöm inte att shoppa på Elgiganten på Black Friday. Tack Jannike och grattis igen. Tack. Nu vet jag inte vad klicken är, du har det. Där. Jag tänkte då, det här var första året som vi hade den här best search campaign. Och vi kommer ju självklart att fortsätta med den. Så den 11 april 2019, nästa år, så är galan på Nalen, återkommande på Nalen.
Och det finns ju då 7 kategorier att tävla i. Vi står för den bästa sökkampanjen. Och det finns snyggt. Och det ska vara inne senast den 1 mars. Och det finns då vissa kriterier som jag tänkte att jag skulle lyfta upp. För det här året så hade inte kanske alla sett eller fyllt i de här. Så att det var inte så lätt att gå igenom de bidragen som kom in. Men det här är då de kriterierna som kommer in, och följer man bara dem och fyller i på rätt ställen och så är man med i med sitt bidrag. Och vi uppmuntrar så många som möjligt att skicka in. I vår bransch så kanske man inte tycker att man gör så bra ifrån sig. Det är kanske lite tråkiga delar att skicka in så här till ett case. Men det gör så mycket bra grejer. Så se till att bidra och vara med på nollen. Precis, vi vill ha många bidrag till alla kategorier, och absolut, ni som är här idag, det är viktigt att driva alla kategorier i branschen, så skicka in era bidrag. Och det här det går faktiskt vidare i en internationell tävling också, det är därför annars de andra är på svenska, men det här vill vi ha in på engelska då, för att vinnaren i IAB Sweden Mix Awards går vidare till IAB Europe's Mix Awards Search Campaign. Så det är en ytterligare dimension i det hela, att man har möjlighet att komma ut i Europa också. Så, då tänkte jag faktiskt runda av här. Det har varit, tycker jag, en spännande morgon. Jag hoppas ni har fått med er nya insikter, nya tankar och så vidare. Jag är jätteglad att det har varit så stort intresse, att vi har fyllt hela Finlandshuset här. Och som sagt, glöm inte bort alla bra verktyg som Taskforcen har tagit fram. Och jag vill tacka Taskforcen igen, och jag tackar alla som har kommit hit idag och alla talare. Stort tack till er. Så kan ni ha. Tack.